Funkar detta? Är det här någonting som funkar att göra i verkligheten? Det, alltså det, visst, musen lyser så det borde göra det. Men det där borde väl inte funka. Det behövs ju två batterier av en anledning väl. Eller? Hejsan allihopa, detta är Simon och Sättig och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag hoppas det bra med dig där hemma för mig. Är det bara fint? Och välkommen ska du vara till den här videon där vi idag ska titta på lite människor som har hittat extremt kreativa lösningar på vardagliga problem. Vilket ska bli jävligt spännande. Förhoppningsvis kan vi använda oss av några av dessa exempel i våra egna liv för att liksom göra våra egna liv lite bättre. Lite lifehacks om man så vill. Och skulle du någon gång vi skulle köra en rolig video, får du jättegärna en like, kommentar, dela till en vän eller prenumerera på YouTube-kanalen om du inte redan gör det. Klicka även gärna på den lilla klocksymbolen bredvid prenumerationsknappen, för då får du nämligen en notis när jag släpper nya videos, så att du inte missar några framtida videos. Du vill vara bland de första som ser en video. Eller så när dina kompisar kommer och säger, har du sett den videon, kan du säga japp, jag såg den före er, suckers. Det hjälper nämligen videon och kanalen, uppskattar det supermycket. Så tack så mycket till alla som gör det. Nu låt oss börja titta. Och vi börjar direkt med en klassiker. Detta är ju ett klassiskt problem som vi alla har stött på. När man hackar lök så svider det i ögonen. Det beror egentligen på att du inte har en tillräckligt skarp kniv. När löken krossas istället för skärs så släpps det ut ångor. Detta lärde jag mig när jag gick hotell och restaurang. Dessa ångorna kommer upp i dina ögon och så gör det fett ont. Det är det som gör att du börjar gråta. Så att har du en svinskarp kniv så du blir det inga, du börjar du inte gråta för att du skär ner, så det kommer liksom inga krossångor. Men hur många har sådana här ninja knivar hemma? Det har man ju inte. Man har någon slö jävel från Ikea och det, ja, vad ska man göra? Om man inte har ett konkret matintresse och tycker det är skitkul att laga mat, då vill man inte lägga pengar på knivar. Det är ju märkligt. Då har någon kommit med lösningen här. Det är inget revolutionerande. Det är det inte. Det är en väldigt basic lösning, måste man ju verkligen säga. Det de har gjort är att ta på sig ett par skivglasögon när de hackar löken, vilket stoppar ångorna från att komma in. Ja, man ser ju rolig ut, men löser det problemet? Det gör det absolut. Fast när man tänker efter, men kanske ser cool ut. Jag menar, alltså lite ut som en cyborg i sådana glasögon. Eller glasögon är det ju knappt. Det är, vad är det? Ja, det är väl en form av storglasögon, I guess. Och det måste ju vara sådana, det måste vara något som täpper till. Det skulle kunna vara sådana simglasögon som är sådana runda. Eller liksom ett cyklop. Men det är lite jobbigt för att du inte andas. Du får stå där och andas med munnen. Det känns lite äckligt när man lagar mat. Kommer komma äckliga, ja, saliv kommer komma. Då är ju det här absolut den bästa lösningen. Det är ju snyggare än såna, det måste man ju säga. Jag menar, de här, de är ju praktiska, de gör vad de ska, men de är ju inte snygga. Det är, nej, det är de inte. Jag kommer ihåg när jag var liten, nu snackar vi liksom typ 17 år sedan, så kommer jag ihåg att programmet Rea på SVT gjorde sådana test när de skulle hacka lök och testa de olika metoder, vilket som var bäst. Det var någon som hackade bredvid rinnande vatten. För det första hjälpte det inte. Jag förstår inte riktigt hur det ska hjälpa. Jag vet inte om ångan från vattnet i vattenmolekylerna ska dämpa den här lökångan som kommer, men det funkar inte i alla fall. Och du slösar vatten, dålig idé. Så det var någon som bara hackade lök vanligt, och så var det en som hade såna här glasögon. Och det enda som inte grät var ju det med glasögon. Så there's proof for y'all. Helt okej, jag har ingen sån här glasögon, så det är ingenting jag kommer använda själv. Jag brukar köra min lök i en mixer. Det är också ett tips. Ni vet, det är sån med ett blad, så stänger man in och så att, det behöver ju inte vara bitar, men det gör inte att du mixar det. Det ska bara ner i maten, så att, ja. Det är också ett tips om man inte har på såna här. Vi går vidare. Vidare går vi till någon som har gjort ett eget stand till sin telefon. Ja, det ser ut som att de är ute och reser, och så som att de sitter på ett flygplan. Då kanske man vill titta på serier från Netflix eller något liknande på sin mobil som man har tankat hem. Man behöver få tiden att gå, men det är jobbigt att sitta i flera timmar och hålla sin telefon. Då har någon kommit med en bra lösning. De har tagit en lille burken med cola som de har köpt på flygplatsen. De får på flygplanet. Helt upp kolan i ett glas. Krossat den på mitten och sen så lutar man mobilen där. Funkar det? Det gör det. Du missar ju en liten bit av skärmen. Det måste jag ju ändå påpeka. Där nere, för det går ju upp igen, så där liksom själva locket ja, i hålet. Den biten är ju lite i vägen, men det kanske inte är så störigt, jag vet inte. För jag förstår absolut tjusningen med att bara titta på mobilen och slippa ha med sig en dator. Det är också när man har en dator. Det här kan säkert folk som, alla ni som har rest och tittat på någonting på datorn när ni rest länge, kan relatera till detta. Man känner ju sig väldigt uttittad. Man känner ju hur den som sitter bredvid sitter och sneglar på ens film. Och så känns det som att de dömer en lite. Då är det lite mer inkognito att bara titta på mobilen. Så det är väl också ett helt okej tips. Då har du tillgängligt, du kan ta det. Det är lätt att göra. Det kostar typ ingenting mer än själva läskboken, men du får ju kolan på köpet. Det blir ju en 2-in-1 combo, så att säga. Så ja, det är ändå bra. Den platsar, jag är nöjd med den.
Ja, nu, ja. Nu börjar vi komma in i knaus-territory här. Det här är då någon vars dator, de är liksom den här, de som håller uppe skärmen, det har pajat. Så att den liksom håller inte så uppe själv, utan om du försöker vinkla upp den så ramlar den bara bakåt eller framåt. Då har de då tagit en sån här, en tavla, tavelram, som har en sån som man ska kunna ställa ut och ställa på något, ja, hemma någonstans, på någon hylla eller sådär. De tagit den, tejpat fast den på datorskärmen och använder den som stöd för att skärmen inte ska ramla bak. Funkar det? Ja, uppenbarligen. Ser du knasig ut? Ja, det gör du. Minst sagt. Det ser ju inte bra. Det här är lite mer för hemmabruk, känner jag. Ingenting riktigt man vill sitta med ute. Då ser man mest ut som, alltså det är ju tråkigt att behöva köpa en ny dator bara för att de har pajat. Det känns ju jävligt onödigt. Men kan man inte skruva, kan man inte bara spänna någon skruv eller någonting? Det känns som att det borde vara en simpel lösning egentligen. Fast samtidigt, man vågar inte riktigt skruva i sin dator för att man kommer att förstöra någonting. Och då, ja vad fan ska man göra då? Då måste man köpa en ny dator i alla fall. Så det är väl en helt okej lösning. Är det någonting jag skulle vilja använda mig utav själv? Nej, jag tror inte det. Men har man inte råd att köpa en ny dator, har man inte råd att fixa den, så är det en billig quick fix. Det måste man ändå säga. Och det funkar ju uppenbarligen. Så kanske är någon av er där ute som vill använda er av detta tipset. Kör hårt. Man ska egentligen skita i vad folk tycker. Skita i vad jag tycker och säger. Kör på. Skratta bäst och skrattar sist. Alla andra som måste köpa en ny dator, bara, jag gick och spenderade flera tusen kronor. Jag kan bara köpa den här för 50 spänn, så är det löst. Kan lägga de tusen lappar på någonting roligare. En hemmagjord sprinkler. Ja, den ser väldigt aggressiv ut, måste jag säga. Den aggressiva strålar som den har man gjort är att sticka in vattenslangen in i den här Pepsi-flaskan. Tejpat för och satt för någonting. Det, vad är det? Är det dubbla? Jag ser något vitt. Jag vet inte vad det vita är. Men det är väl någonting för att hjälpa till att hålla tätt, antar jag. Så man har tagit massa eltejp. Sett till att nu är den secured. Sen drar man på vattnet på full sprutt. Efter man har gjort hål i flaskan då, såklart. Man måste göra hål i flaskan först. Men det förstår ni säkert själva. Så det de har gjort är ju fem små hål. Och så när flaskan då fylls helt och den börjar bli överfull, då kommer ju the pressure inuti flaskan gör att det bara så sprutar ut vatten och då får den här sprinkler-effekten. Ja, den är lite så är den. Om det bara är till för att vattna plantorna, då kan du ju bara gå runt med slangen istället och bara sätta tummen för. För om du trycker till själva slangen så får du ju sån här effekten. Visst, du blir lite blöt, men vad fan. Då kan du bara vattna och sen så kan du bara stänga av vattnet istället. Hela det här sprinkler som bara står och går och bara vattnar i en evighet. Behöver plantorna så mycket vatten? Jag är tveksam till det. Det känns som att man slösar på vattnet. Och om man ska använda det för att springa runt i, så som man gjorde när man var yngre. Det var så här, nu ska jag svalka mig, jag ska springa genom vattenspridaren. För det första, är det någon som gillar att göra det? Är det någon där ute? Sitter du och tycker att det är nice att springa i vattensprinklern på sommaren? Det är ju kallt som fan. Man fryser nipsen av sig, alltså. Det här iskalla vatten, det spelar ingen roll om det är mitt i sommaren och det är 30 grader och det är skitvarmt. När den här kalla misten kommer på ens kropp och man springer och hoppar genom de här strålarna, det är ju snorkallt. Det är inte skönt någonstans, man får chock. Så det är ingenting för mig. Och då, om man nu ska använda det här istället, som sagt, det är väldigt aggressiva strålar, väldigt aggressiv mist som kommer till en. Men jag vet inte, det kanske är nice, det kanske blir lite såhär, det kittlar kanske lite skönt. Ingenting för mig personligen, jag har även ingen trädgård så jag har ingenting att vattna. Men kanske för någon annan där ute, jag vet inte. Vad kostar en sprinkler? Är de så dyra? Det kanske de är, jag har ingen aning. Jag har aldrig köpt en sprinkler hela mitt liv. Vidare går vi till någon som har... Det är för att du ska kunna, ja, det ska bli mess-free är tanken. Det ska då fånga upp det här dammet som kommer. När man borrar ett hål så kommer det ut vägg, eller vad det nu är en borrare. Det måste ju, det du tar bort måste ju tillväg någonstans, så det kommer ju tillbaka till dig. Då har de då satt på det här locket, eller det jag antar att det är en plastmugg som man har skurit av. Man har satt fast och tänker, ja men då ska det liksom fastna i där. Samlas upp liksom. Det är väl en bra idé, fast det funkar ju bara om du borrar i taket. Jag menar, om du borrar mot väggen, då kommer det bara ramla ner ändå. Hur ska ni kunna fånga upp det? Det går ju inte. En annan fundering är, snurrar den plastmuggen? För jag menar, de har bara borrat igenom den. Sitter den fast på själva borret? För i så fall kommer den här muggen bara i full fart bara så det här dammet väl åker ner i muggen, så kommer det bara slungas ut åt alla håll och kanter. Jag har många frågor här, det är många frågetecken som gör att jag känner nja, vet inte hur bra detta är, men okej. Okay. Så här, om den inte snurrar utan kan faktiskt fånga upp dammet och du ska borra i taket, då är det en bra idé. Men det är ju också enda gången. Om du ska borra neråt och hjälper dig, då är det ju bara i vägen. Då gör du bara att du inte kan borra hela vägen istället. Så den är väl lite, den är lite en sån. Det är inte det bästa hittills, det kan jag väl inte säga. Vänta nu. Wait a minute. Funkar detta? Är det här någonting som funkar att göra i verkligheten? Alltså det visst,
musen lyser, så det borde göra det. Men det där borde väl inte funka. Det behövs ju två batterier av en anledning väl. Eller? Du har bara satt batteriet på snedden så att det är en på plus och en på minus. Men alltså, hur går detta ihop? Nej. Den här är jag tveksam till, hörrni. Det här känns som det är något lurt. Är det någon där ute som testat detta? Alltså jag har aldrig ens fått för mig att testa det. Även om man bara har ett batteri hemma. Det är så, jag har bara ett batteri. Jag får väl gå och köpa fler då. Det är inte som att jag tänkt bara, om jag sätter den på snedden istället. Det kanske funkar. Det känns ju också inte som en liksom hållbar lösning. Men det är en datormus. Sitter den verkligen fast tillräckligt bra för att du ska kunna köra runt den här musen utan att den liksom poppar out of place? För så fort det blir en disconnect så kommer ju musen dö, för den har ingen ström längre. Nej, det här vet jag fan, hörrni. Jag vet inte om jag tycker det här är en så bra lösning. Det här känns mest bara dumt. Eller? Det här känns som något riktigt lurendrejeri. Vilket jävla ord det är. Lurendrejeri. Ja. Jag vet inte om jag är villig att tro på detta igen. Någon måste bevisa att detta funkar för mig. Annars kommer jag inte tro på. Ja, vet du, renoveringstips. Det här är ju fan ändå ganska smart. Det här är för att du ska få slippa för såhär, du vet, man droppar ju en pensel och sen får man ju alltid för mycket färg på penseln. Det blir helt dränkt när du droppar ner den. Så man behöver skrapa av så att det inte ska droppa på golvet, eller så att man ska få för mycket på väggen eller vad man nu målar för någonting. Och för att det inte då själva burken ska bli helt messy, för det blir den ju. Då blir ju katastrofäckliga när man har hållit på ett tag. Man skrapar ju på alla håll och kanter och hela tiden, plötsligt kan du inte stänga locket längre. Så om du har satt två stycken maskeringstejpbitar så att det blir som det här vet, och så skrapar man då penseln i den väcket istället. Det är ju skitsmart. Är väcket då som har tillräckligt långt in i burken, så kommer det att droppa rakt ner den andra färgen. För man vet ju, när man skrapar det på kanten av färgburken, då rinner det ju längs sidan på liksom innerväggen av burken. Och sen stelnar det där, så kan man inte använda det. Så det här är fan ett bra tips. Det här ska jag fan testa nästa gång jag målar. Inte för att man målar så jävla ofta, men nästa gång jag ska måla, då ska jag fan komma ihåg detta. Jag tycker, ja, det är nu sånt. Det är nog bra. Är man en idiot när man blir liksom pepp på den här typen av tips? Kanske, jag vet inte. Vidare går vi till ett lifehack som visar hur man gräddar två pizzor i ugnen samtidigt. Det är ju skitsmart, har man aldrig tänkt på detta? Man kör ju alltid dem på två olika plåtar in samtidigt. Det funkar ju också, alltså det är inte som ett så stort problem. Men om man har en liten ugn och vi gräddar två pizzor samtidigt utan en ska behöva vänta, då är det här svinbra. Om man pusslar ihop bitarna så att de liksom utnyttjar spacet bättre, så kan man grädda dem samtidigt. Det är fan skitsmart! Det här hade jag ju aldrig tänkt på. Det ska jag fan erkänna. Hade de inte fått plats av att säga, vi får väl dela dem på mitten, så får vi grädda två halvor. Så att vi får en halva var, och sen så när man tar ut det så stoppar man in de andra två halvorna. Jag hade ju aldrig tänkt så långt som att lägga ett litet pussel med mina pizzabitar. Så det är ändå A-class, alltså det är ändå skönt såhär. I vanliga fall tittar vi på folk som failar hela tiden och saker som är helt totalt värdelösa. Det är skönt att säga att inte alla människor där ute är värdelösa. Det finns smarta individer där ute som kommer på såna här enkla lösningar och delar med sig av dem till oss andra. Ja, jag tycker om det, jag gillar det. Ett till byggtips. Det här är fan också genialiskt. Det enda jag kan tänka på är såhär, varför inte jag själv tänkt på de här sakerna innan? Det är inte som att det är rocket science. Det är bara att man har aldrig ens varit i de här tankarna och gått. Det här är då någon som ska skruva upp eller de använder spik här. Det känns lite märkligt. Ofta skruvar man, men skitsamma. Det är någon som ska sätta upp någonting på väggen som har två stycken hål istället för ett. Ibland så är det balanserat på mitten som tavlor. Men vissa tavlor är så stora att de behöver dubbla. Då är såhär, hur fan ska jag få detta liksom rätt? Då måste man mäta och så ska man då försöka märka ut på väggen, var ska jag ha dem? Var ska jag göra hål, var ska jag sätta spiken? Då har de återigen tagit en tejpbit, satt den på det som ska skruvas upp, märkt ut hålen på den, så att man får exakt i mitten i sedan två krusen. Sen tar man då loss tejpbiten och sätter den på väggen där man ska ha den. Då får man ju exakt, då kan man såhär mäta och kolla, är det rakt, det är rakt. Och sen så sätter man ju bara in spiken rakt i det hål, alltså det krysset man har gjort. Och sen blir det ju perfekt direkt. Oh my god, man kan spara så mycket huvudvärk. Jag måste ju spara detta någonstans, det är genialiskt. Det är inte för att jag sätter upp sånt här ofta, men när jag väl ska göra det, då är det ju alltid, åh, man får så ont i huvudet. Bra, mycket bra. Det här vet du fan, hörrni. Det här är då hur du ska kunna sova i klassrummet utan att någon märker det. Det är tveksamt det, alltså. Man ser ju att det inte är hens ögon. Alltså tittar man snabbt på håll så ser det i och för sig ut som att det är det. Men jag är ganska säker på att någon kommer märka att du aldrig blinkar. Även den här papperstussen som sticker upp bakom glasögonen. Alltså, man ser det. Det gör man. Så den är inte heller jättestabil. Den är kreativ, det får jag ge dem. Men den är inte jättestabil. Nej, burken, helt klart min favorit. Den är tråkig, men den är fan smart. Tack så mycket för att titta. Jag hoppas tyckte videon var rolig. Vilken av dem här tyckte du var smartast, så kan vi lämna en kommentar i kommentarsfältet nedanför. För jag tycker det är jättekul att läsa era kommentarer. Och vill du inte göra det, så kanske du vill se en annan video istället. Jag har valt ut två stycken till det här. Ett extra tack till er som like, kommenterar, delar med vis och prenumerera på YouTube-kanalen. Ni betyder så himla mycket för mig och kanalen. Då hoppas jag verkligen ni vet. Så får ni ta hand om alla kings. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hoj!